Ska vi kissa på hans ton eller? Här sitter jag och säger fan det här. Champions. Is that Gorse? I believe so. Look right now. Hello. Nice. Oh, vilken jävla rapp. Magisk fiske. Varför dör inte Lucian? Ja, det är Lucian. Och varför kom Monkin och varför inte Rengar på? Rengar får kills. Snajta, precis när jag smajtade. Ja, jag borde ha gjort det tidigare. Men det var kul. Jag har ult. Har du ult? Så, kom in. Det är väl... Ge dig en kärlek, ja. My fucking god! Där kom ju en liten sån. Ska vi kissa på hans ton, eller? Do it. Fan, vilken timing det är. Alltså det är så jävligt. Det är skräckt. Går hon ens? Jag har ingen vapen. Det är lugnt, det är lite harras. Ja, vi ser. Det var lite harras. Kör du vad det fan. Ja. På den här. Biggest bait. Men det behöver vi inte. Ja, vi kör. Tankar. Oj. Så en jävla hero som ger killen till support. Och så fan, jag trodde du är din noob. Ja, men jag är ju slow. Ja, vi är ju tvungen att ladda om dessa. Kill för nyss. Tack för kaffet. Nice. Okej, han måste ju vara död. Ska han gå och farma Gromp? I'm fucking retarded. Kom hit. Holy fuck, you're in a lot of shit, boy. Nice. Fick Grompen. Väldigt kontroversiell Gromp. Oh, disputed. Det var risky alltså. Det var något risky. I'm fucking go. I'm still going. Oh, he's destroyed. Oh! It's not the West Door. Fucking day. West Door. Bara iväg. Han lite harras pokal. Okay, nice. I'm here. Looking. Feeling lucky, punk.
Nice. That exhaust. Save Ulfis. Döda vem som helst i något spel. Easy. There we go. Hagelbra. I didn't save you, mate. Sick. Okay. Easy talk. Jävlar vad damn. Fan, det är split push vänger alltså. That gubben want to play. Nice. Ja, oh, fint. Varför är det här som någon jävla fysiska split push motherfucker? Run down to the damage. And that is how you know.